Mantorp Drag Revival. Drag racing är tillbaks på Mantorp. Har varit det ett par gånger. Och med den här fantastiska skeva pickisen. Ni som vet, ni vet. Fast Freddy, en drag racing legendar. I sin skeva pickis som har gått i många decennier. Den har brunnit, men nu lever den igen. Och den är här. Freddy, vad händer? Du är här fortfarande och din härliga pickis, ja. Den går fortfarande. Jajamän, den höll på att stryka med i vintras då. Vi hade en liten brand i garaget. Så att, men den klarade sig bra. Den var bara rök och vattenskada då. Så nu står vi här igen och fått hjälpa och kamasa och komma ur askan i elden igen så att säga. Men vad kör du för klass? Promod. Och hur många säsonger har du åkt? Oj, vi började ju i långt innan Promod fanns och köra någonting i Profit Cup hette det. Ja. Jag har hängt med nu 20 år tror jag. Och hur länge har den här pickisen varit med? För den har varit med sedan döddagar. Jag köpte den som 18-åring. Och sedan dess har den hängt med. Så att, det är några år. Det är väl en 20, 30, 40 någonstans. Jättekul. Men du, vad är det för maskiner då när ni har fått tillbaka den i livet igen då? Nu för tiden sitter en brädmotor i den på 521 kubiktum. Och så är det en High Helix Kobelco kompressor då, som är lite modifierad. Mm. Grund och botten är en Chrysler Hemi, alltså en 426 från 60-talet. Fast det är bara ramlägena som är kvar egentligen. Vi kör på metanol. Och så har vi en maximal överdrivning på 16% i klassen på motor. Efter det har vi en Leanderskoppling, en treväxlad Lenco-växellåda. Så vi växlar med tryckluft, det är bara knappväxlar. Men hur känner du för att köra allå? Jag menar, du showkör, du lägger ju inga ägg mellan foten och gaspen. Du har alltid kört fullt. Det gäller en bra kan man väl säga. vi jagar en femma med bilen. Det är målet nu, nästan mer än att vinna en promotävling. Alltså. Vi ska åka en femma, det har vi sagt. Liksom. Det är målet och vi når aldrig. Vi har varit nära 6.04, liksom. Det är 4000-delar. Och sen går det bakåt och vi sladdar och far. Vi har haft chassiproblem ett antal år nu. Då. Men vi tror vi har kommit underfund med, men det tror vi varje år. Då. Men i år ska det gå. Det är målet att köra en femma. Då. Det är väl the point liksom. Okej, och det är tillbaks, det blir tävling på Mantorp i år igen. Ja, var där förra året, det var jättekul liksom. Det är lite nostalgi och där ryker det fortfarande när man börnar. Så att, Mantorp är Mantorp, så att det är jättekul. Men då måste jag fråga dig så här, efter då 1, 2, 3, 4 decennier, börjar närma sig 5 decennier med motorer och 402 meter. Vad är det som gör att du fortfarande tycker att det är kul? Det är folket runt omkring, publiken, alltså mina medtävlande liksom. Nu har jag fått världens support genom branden här. Alla har hjälpt mig att supporta och både hjälpt mig ekonomiskt och fysiskt och med grejer. Så att vi är tillbaka igen och det är sån jävla gemenskap. Och det är väl det egentligen. För jag... Kul att börna också. Det är väl en av grejerna. Nej, men det är roligt. Sen måste jag fråga då, apropå branden. Jag tycker ju taket är lite snyggt när det är bränt sådär. Den såg nästan ut sådär innan. Det är Ray som har lackat bilen då. Så den ska ju se gammal ut. Nu vart den väl lite för bra igen då. Nu har vi gnidit på chassit så det syns inte. Det här var ju helt upprostat och kolsvart. Härligt att den får leva. Ja, eller dö. Tack ska du ha. Och så ta och filma på lite när jag har en avklädd.